och välkomna till Felonius sällskapsspel. Fast den här gången så drar vi nog oss så långt ifrån ordet sällskapsspel som man kan tänka sig om man sitter som en familj. Det här är mer ett rollspel, figurspel eller rent av ett äventyrsspel åtminstone. Det heter alltså Drakriddarna, är gjort av Target Casper och kallas även för Porten till äventyret. Det är ett spel från 1992 i alla fall och du kan vara 3-5 spelare och det är från 9 år uppåt. 9 år är lite tveksamt när det gäller vissa, men de känner igen sig. Reglerna är enkla i alla fall. Och det som det här spelet innehåller, eller som krävs ska jag väl säga, det är faktiskt en spelledare. En av spelarna kommer alltså att vara den som är på motståndarsidan. Ni känner kanske igen detta från brädspelet Hero Quest. Ja, det är mycket likt faktiskt. Men det här är ett ganska intressant och enkelt spel om man jämför med, i och för sig, Hero Quest var inte så svårt det heller, tror jag. Nåväl, vi ska ta och titta på det i alla fall. Det är en kopia, det är det. Precis som i Hero Quest så innehåller den här spelet mängder med grejer. Här har vi då till exempel monster av olika slag. Här har ni spelarna och tycker ni att de ser ut som Chaos Warriors från Warhammer? Ja, jag tycker jag också. De är inte målade när man får dem utan det har jag gjort i efterhand. Vi har orker, vi har mörkerherrar, vi har massor. Det som är intressant med det här spelet är just att det är så enkelt att spela. Till exempel, man börjar alltså här nere som väpnare och har då en blå sköld. Då vet man till exempel hur många sådana här tärningar man får slå. Och en ring betyder träff och en som är utan ring då är det inte en träff helt enkelt. Sen kan man också få livspoäng. Man har då 7 till att börja med och där nere är man död. Man har 2 handlingar, man har 3 förflyttningar. Allt står på det här. Sen har man till exempel ett vapen, man kan ha ett svärd. Man börjar oftast med svärd. Antal tärningar är 3 beroende på vilken jag har här. På blå måste jag bara använda vita tärningar. På röd får jag använda röda tärningar. Och svart, då får jag använda svarta tärningar, men 3 stycken. Rättvist, ja visst är det. Därför att monstren har exakt samma sak fast mindre HP. De ska mest bara vara i vägen. När man har sett så här mycket redan så förstår man att det här är ett ganska enkelt spel. Man förflyttar sig på sådana här plattor som spelledaren har plockat ut enligt vad som står i äventyret. Vi tittar inte riktigt på det ännu. Sen är det bara tämligen enkla regler. Det står inte mycket på dem utan man kan alltså göra precis det man vill. Så långt är till exempel första delen. Sen kommer då mera regler man kan lägga till exempel. Äventyren är väl inte så spännande som de är i Hero Quest, det vill jag inte påstå. Men de hör ihop, det vill säga man kan spela spelet 1, maktens 3 portar och sen kan man spela ondskans gruvor efter det. Därför att det finns nämligen en liten handling som knyter ihop dem. Och sen när man har spelat det här häftet, då kan man faktiskt göra egna äventyr. Man har ju allt man behöver i form av dörrar, kistor, allt. Och skulle inte ens de här räcka till så går det faktiskt att tillverka egna monster. Här har jag till exempel gjort drakar. Jag har inga figurer till det. Här är skelett. Här är bandit. Här är en zombie. Och här har jag lite magiska föremål som jag har gjort. Så att det går faktiskt att göra vid sidan av. Och eftersom de här inte dras ur en hög, förutom händelsekorten förstås, de gör ju det, så spelar det inte så stor roll att de inte är i färg eller någonting. Så att det går att göra mycket med det här om man verkligen vill. Men då blir det mer än ett vanligt sällskapsspel. Och där tycker jag väl att man ska ta sig en funderare. Det här är ingenting som mormor är med och spelar. Tror inte det i alla fall.
Ja, hon kan vara en cool gumma, så visst kan hon det. Men det är ju inte riktigt så det kanske var tänkt i alla fall. Jag tycker det är ett ypperligt bra spel att få introducera till exempel folk till rollspel. Vi har spelat det bara ett par gånger och vi spelade runt jul och nyår ett år och jag tror inte vi har spelat färdigt den omgången ännu. Jag, Offe, Molle, vi var några stycken. Men 3 spelare måste man vara. Det måste finnas 2 äventyrare och en spelledare. Och det gäller att som spelledare då kunna balansera det här spelet och inte bara läsa blint vad som står. Men det fungerar bra. Skulle jag ta och jämföra Hero Quest och Drakriddarna så är ju Hero Quest roligare, häftigare, coolare. Men det här funkar precis lika bra. Absolut. Då så, då har vi kört ett äventyrsfigurspel, rollspel-aktigt också. Tack för att ni har tittat. Hej då!